Ok, hej allihopa. Idag är det lördag. Vad blir det? Alltså jag vet inte ens vad det är för datum. 25 eller något. Ja, men jag glömde helt bort att jag skulle vlogga igår. Så jag hade inte med kameran till Jakobstad där jag var igår. Men jag skulle nog ändå inte ha vloggat som så det jättemycket. Så det var riktigt nice igår. Mysigt, det var riktigt varmt. Men vi hade inte några sådär egentliga planer utan det blev lite go with the flow. Men idag så ska vi göra som med sådär som man gör på midsommar på fredagen. Vi ska liksom laga kransar, eller ja, några kompisar ska liksom komma till mig. Och så ska vi laga mat och så ska vi laga kransar, äta, dricka. Sådär mysigt. Sådär som typ alla andra gjorde igår. Tänkte att why not ha det på lördagen istället. Det var nice för då kunde jag vara i Jeppis igår. Och vara med Jona och hans kompisar och sådär. Så jag är med mina kompisar idag. Så yes, det är nice. Men jag for helt enkelt hem nu från Jeppis idag 10:00 på morgon. Sen var jag snabbt in till affären. Köpt kikärtor, potatis och vattenmelon. För jag ska göra pavlova. En vegansk, så då ska jag ha det där kikärtsbadet. Jag har aldrig gjort pavlova förr, så vi får hoppas att det går bra. Men ja, det köpte jag nu och ska göra det nu innan. Jag får köpa all annan mat för att det ska som vara 3 timmar i ugnen, så att ja. Men så nu ska vi helt enkelt börja sätta igång med dagen. Nej, men det kommer bli shit nice och det är typ, alltså det är 25 grader, typ ännu varmare. Så att det kommer vara riktigt nice, vi ska som vara på min balkong och sådär. Eller min, vårt husbalkong, ja. Så det blir nice, så häng med. Okej. En deciliter med kikärtor som ska vara kalla. Och sen så ska vi ha majsstärkelse, vaniljpulver, men ja, vi ska ta vaniljsocker. Vanligt socker och lime juice, eller det ska vara citron. Så det ska vi la och sen lägga i ugnen. Okej, så där, nu är den utlagad. Jag har här under den här formen så jag ser att det är bra storlek. Nu är den här i ugnen och den har varit 1 timme och nu ska den vara 1 timme till, 1,5 timme. Och jag har hunnit sminka mig nu också. Tagit ut det här locket. Och this is the outfit. Så nu ska jag fara och shoppa mat och sen så ska jag hämta Josefin. Så 1 timme på mig så måste jag vara hemma. Shoppingen. Här är blommorna. Ser du det rosa? Där. Där och där. Och här var lite till. Lite frukter, björnbär och räkor. Okej, här har vi all food. Yeah. Alltså, det är ändå nice. Jag tycker det här är nice färg tillsammans. Och sen så björk. Och just det, alltså den här pavlovan, alltså det blev så sjutton stressigt. Det blev så sjutton stressigt för att det var typ, vad var det, 1 timme och 20 minuter när jag for och handla tills den här pavlovan skulle, fixas. Eller bara var klar i ugnen. Sen så började det bli liksom så här 1/2 timme, 20 minuter och sen så när jag hämtade Josefin så var den 0. Så då borde vi ha tagit ut den. Så jag är skiträdd att den var helt bränd. Men ni såg ju. Den såg ju hur bra ut som helst. Så att that's nice. Så det verkar nog bli en bra pavlova ändå. Och jag har köpt så mycket olika. Eller jag har varit i både Lidl och Prisma. Och jag har köpt så mycket olika bär. Vi har jordgubbar. Så jag tog 2 stycken för att jag tänkte ha som vet du i en liten mini sån här fruktsallad. Ja. Och sen på pavlovan. Vad mer? Här har vi lite chips. Lite mynta. Blåbär. Hallon. Vattenmelon. Tomater, gurka. Och sen björnbär. Och vart lagar jag? Ja, passionsfrukt. Okej, okay. Ska jag ha potatis här. Koka dem lite. Och sen så ska vi köra dem lite och lägga i ugnen typ en stund med lite bacon och sådär. Nice. Sen här Josefin håller på att lägga en sallad. Tomat, gurka, sallad och sån här. Alltså det här är bästa. Om inte ni har testat. Ni har gått miste om något. Och sen i den här så ska det vara en fruktsallad typ. Det ska vara melon, jordgubbar, vindruvor. Yeah, very nice. Nåja, sådär. Och sen här har jag börjat riva citron till lemon curden.
Så nu lägger vi 0,5 deciliter med vatten. Och får 2 matskedar majs där. Snart kommer det. Och jag är inte ens ombytt. Oh my god! Oh my god! This is flipping amazing! Och nu ska sockra i. Oh la la! This is my lemon curd. Amazing! Nu har jag bytt om till den här. Ser ut så. Från Bitbook. Och nu har vi lagat massa mat och håller på att printa snapsvisa häfte. Och så håller vi på att printa. Ja, nu är det här alla färdiga. Nu ska vi printa dem en gång till. In they go. Ja, sida. Här ser det ut. Ja, så här kommer det se ut sen. Wow, so beautiful. Nice. Och nu håller vi på att laga toast till skagen. Sån här. Samma i allt. Men här har vi som också den här, så jag tänkte att den här skulle man också kunna haft juicy. Ja, vi kan hälla en av de här dit. Ja, okej. Vilken? Den här. Okej. Okay. Kanske det ryms båda. Ja. Jag lägger av det här? Ja. Jo. Ja, så vi har björnbär, hallon, blåbär, körsbär och jordgubba. Så vi ska se nu. Det känns som att vi bara överger dig här. Nej! Det här är som jag, det jag har väntat på att få göra. Okej, nu är den färdig. Vi ska se. Okej, nu är det färdigt. Så ser det ut. Pablo, visst, den blev ändå helt. Den är helt jättefin. Så är potatis med viola. Va? Färskost. Färskost. Och se de här tre här uppe utan bacon. Men alla andra har bacon. Okay. Sen en normal sallad. Tomatpaj, visst var det? Ja. Det är en fransk tomatpaj. Det är sån där Dijon-senap där under. Och sen är det riktigt god ost och sen tomatskivor. Nice. Sen är det melon, vindruvor och jordgubb. Och så är det skagen, toast och bålarna. Ja, yeah. Och här har vi te. Skål! Okej. Okej, vi sjunger. Och här är våra snapsvis häfte. Vad har vi för inledande skag? Nej, alltså de är fel väg. Vissa saker är upp och ner. Vissa är upp och ner. Man är inte fler. Okej, ska vi börja? Det går så här. Hallå. Okay. Så varje gång före man då liksom shottar, så man kollar först till höger. Så här. Nej, så egentligen så är det Ella ska se på, hon ska se på Isabel, Josefin, Amanda, Isabel. Ja. Okej, men ska vi bara kolla rakt fram då? Nej, vi bara shottar. Ja. Okej, så börjar vi. Jag ska festa. Okej. 1, 2, 3, kör. Jag ska festa, ta det lugnt med spriten. Ha det roligt utan att vara full. Inte kliva ut med festeliten. Ta det sansat för min egen skull. Först när vi kollar skruppen, efter det så kommer skruppen in med vinet i med punchen, sen en groggbuffé. Jag är skitfull, lägger först av alla. Missa festen, men vad gör vi det? Blanda för det, skrämma gamla fion. Jag ska starma på alla som är med. Spia din, nej, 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 Det var ju en liten kort. Den där är ganska kort. Det är något som går runt. Ja. Alltså någon som jämför vad typ 18 år som gör. Hej! Hej! Inte lika lång utbildning som typ bagare. Vilken? Då har man den där liksom jättekort. Sjunde! Lång. Nej, ni ska vara seriösa, för jag tänker inte stå här hur länge som helst. Ja! Hitta! Jag måste hålla min krans så här. Jag måste typ också göra.
Ja. Ja, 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 ja. Ska vi springa härifrån nu eller? Ja, ja Alina får den. Jag blev för liten och du... Ja, men för jag orkar inte. Alltså... Photoshoot. På gång. Yeah. Fin sol. Kommer ha så mycket mygg bättre. Men det var så jävla nära. Fucking typ koshit eller något. Kom hit. Alltså bara skurra. Åh herregud. Oh. Oj, dina skor. Till botten. Eller så. Oh. Oh. Mm. Jag hör till. Nej, men jag har ju säkert dödat typ 30 myggor innan. Ah, hej. Vänta, filma min rygg. Mm. Åh jäklar, och här. De är ju skitstora. Eller skit sådär. Men den där har jättefin rygg. Åh, oh, där. Va? Photo session 2. Oj. That girl is on fire. Oh my god, vänt. Ja. Så det var alltså två älgar här. Mus som gnäll. Först kommer katten med en fucking mus och ska äta. Och sen ser vi svartkatten som är blixtens enemy. Så jag ska jaga bort han. Sen kommer ett... Nej, du klappar. Ja. Feta rövar stänger ut och rövar. Feta rövar. Jag hör bara något dun dun dun. Och sen är det f***ing älgar. Och sen får vi alla ut. Vi inser att det är en hona. Med och hanen är inte någonstans som vi kan se. Ja, så vi tänkte ifall han var och typ checka in oss. Och så skulle han typ mörda oss. Och sen har vi en mus som håller på att bli torterad av blixten. Klockan är... Kort tror jag. Nu är det. Jag och lilla blicken är kvar. Och du ska vilja ut igen. Det här är typ första gången vi har haft folk över. Och han har varit närvarande. Han brukar alltid vara borta. Yes, men I like my dress idag i alla fall. Men yes, nu ska jag ta tag i det här. Jag ska på jobb. Om några timmar. Let's go. Ja, jag ska nu... Få undan lite. Jag får diska typ mer imorgon. För det borde låta så mycket.